Det finns händelser som lämnar ett avtryck efter sig. En slags obehaglig förnimmelse som inte går att förklara, än mindre att mäta. Ändå finns den där. Känslan av att det på den här platsen inträffat någonting allvarligt, kanske rent av någonting otäckt. Mörkaby stenbrott i Nedanås kommun här i Skåne, det är en sån plats. De var fem stycken här uppe den här sensommarkvällen 1990. Fem barndomsvänner, alla 19 år, och Friends Forever som det stod på deras studentfoto. Om bara någon vecka skulle de ta första klivet in i vuxenlivet. Allt som återstod var deras gemensamma höstritual. Sommarens sista dopp här i det nedlagda stenbrottet. Men under natten, när det första höstregnet börjat falla, händer någonting allvarligt. Och när polisen kallas till platsen morgonen efter så flyter Simon Vidjes kropp där ute i det kalla mörka vattnet. Kvar uppe på hällen står hans fyra barndomsvänner. Helt tysta. Bara en av dem har blöta kläder. En olycka, fastslår polisutredningen. Men alla i Nedanåstrakten är inte övertygade. 27 år senare tillträder så Anna Vesper, en rutinerad mordutredare från Stockholm, tjänsten som ny polischef i Nedanås. Samtidigt så sätts gamla krafter i rörelse. Kort därefter anträffas så den svårt sargade kroppen av en okänd man, inte långt härifrån stenbrottet. Ännu en olycka, hävdar den pensionerade polischefen, utan förbindelse med det gamla ärendet. Men Anna börjar allt mer tvivla på den saken. Så vad hände egentligen här uppe den där höstnatten 1990, när Simon Vidje miste livet? Vem eller vilka av hans fyra barndomsvänner döljer en hemlighet? Och är någon verkligen beredd att döda för att bevara den? Svaren får du i min nya bok, Höstdåd.